Sven-Olof Sällström är butikschefen som har varit yrkesofficer. Sverigedemokrat och som har varit folkpartist och centerpartist. Hans bas är Jämtland och då är det kanske inte så konstigt att han är skeptisk mot EU. Varför gillar du inte EU? Ja, jag gillar inte EU framförallt för överstatligheten och federalistiska tankarna i EU. Däremot har vi inget emot människors och varors rörlighet. Vi är ju för att tillhöra den inre marknaden. Men däremot så tycker vi inte om de federalistiska tankarna och överstatligheten i EU. Du gick med i Sverigedemokraterna först 2006. Vad var det som lockade dig med Sverigedemokraterna? Ja, jag röstade första gången 2006 och gick med i partiet 2007. Men ja, det var ju våren, försommaren inför valet 2006 så konstaterade jag att jag hela tiden i mitt liv röstade på borgerliga partier. Men såg att de inte tog tag i de samhällsproblem som fanns. Dessutom så hade jag väldigt svårt att rösta på den rödgröna sidan av ideologiska skäl. Och visste inte riktigt vart jag skulle vända mig. Då en närstående person till mig föreslog Sverigedemokraterna. Och jag var naturligtvis, ska jag erkänna, väldigt skeptisk till att börja med. Men, och varför? Alltså man hade ju den här mediebilden och det hade jag också. Den hade satt sig hos mig också, så, precis som hos många andra. Men den här personen ville ändå att jag skulle läsa deras material, vilket jag gjorde. Och sen insåg jag att om det de säger i sitt material stämmer, vad de säger i verkligheten, så är ju stämmer ju inte mediebilden. Och jag tog kontakt med partiet och hade mejlkontakt, telefonkontakt och konstaterade att nej, men den här mediebilden verkar inte stämma. Var det någon speciell fråga som avgjorde det? Framförallt för mig så var det ju då i alla fall mer än EU-politiken egentligen, just den här problematiken när det gäller invandringen och hur det ser ut i de svenska förorterna. Problematiken med att vi har tagit emot allt för många under allt för kort tid och att vi människor inte kommer in i samhället utan hamnar i ett utanförskap. Helt enkelt är för att vi inte har resurser och möjlighet att ta hand om människor på ett bra sätt och erbjuda dem en del i samhället och ett jobb till exempel. Du har ju haft andra yrken som sagt. Du har ju varit yrkesmilitär och så har du varit butikschef. Och nu som heltidspolitiker, vad är den stora skillnaden om du jämför? Ja, den stora skillnaden kanske rent kroppsligt naturligtvis. Att man, hur då menar du? Alltså både som yrkesmilitär och som även icke-handlare som jag var och butikschef så jobbar man ju väldigt mycket fysiskt också. Man är inte bara jobbar med sitt huvud och sin mun utan man jobbar rent fysiskt med kroppen och det gör jag inte längre. Och det känner jag ju av. Utan, hur känner du av det? Ja, det är klart att jag har lagt på sig ett annat trivselkilo efter riksdagsinträdet. Då försöker jag jobba bort nu. Så. Och, går det, får du ingen tid över till fritiden? Och jo, det får jag ju. Men det är svårt att få ihop det ändå. Förut så jobbar man ju mycket, ska jag säga, man jobbar ju fysiskt på arbetet och det gör jag inte på samma sätt idag. Men det är den största skillnaden. Men det med stort trivs med jobbet, jag tycker det är jättekul. Och när ni kom in här i riksdagen då, hösten 2010, hur var mottagande tyckte du? Ja, från personalen och de som jobbar i riksdagen så var det fantastiskt bra. Jag hade aldrig kunnat förvänta mig att den skulle vara så bra. Väldigt professionellt och väldigt bra bemötande. Från huvuddelen av riksdagens ledamöter också väldigt bra bemötande skulle jag påstå. Det fanns några enstaka som stack ut, men inte så att jag tycker att det är anmärkningsvärt egentligen, utan bättre än mediebilden skulle jag påstå. Att det har satt sig mediebilden att man kanske var väldigt stygg mot oss i riksdagen från början. Men det är ingen som är stygg mot er, menar du, i riksdagen? Det kanske var lite grann så från början att det fanns enstaka, kanske något enstaka parti och något enstaka ledamöter som sa saker som kanske var ogenomtänkta eller gjorde saker som var ogenomtänkta. Men nej, generellt sett tycker jag inte att bilden stämmer. Har du någon förebild, politisk förebild? Egentligen inte, nej. Om du nu skulle få välja någon från något annat parti som du skulle bjuda på middag en fredag för att ha lite trevligt, vem skulle det vara? För att ha trevligt? För att diskutera politik då? Eller? Till exempel? Ja, det är klart att jag skulle gärna vilja ta ett samtal med Fredrik Reinfeldt och förstå hur han tänker. För jag gör inte det. Jag förstår inte hur han tänker. Om man pratar om arbetslinjen och får människor arbete och hela tiden spä ut på utanförskapet och få mer människor utanförskap. Jag förstår inte vad han tänker. Jag skulle gärna vilja ta det samtalet med Fredrik Reinfeldt. Tack så mycket. Tack.